av klockan. Och så håller vi. Dahlberg står och håller och vi har 5 sekunder där. Vi har 5 sekunder, jajamän. Så där ska det se ut. 10 har gått. 10 sekunder har gått. Och så håller vi. Och håll i, håll i. Där. 17,7. 17,7. Och klockan startar när du lyfter upp den från marken. Sådär, och då går klockan. Och Pettersson sluter in sig i sig själv. Och tänker på något vackert. Tänker på fina sommardagar. Och glassar och annat. 10 sekunder har det gått där. Jajamän, då är det Pettersson. Vi har lite hjälp från publiken. Sådär ska det se ut. Nu är han uppe i ledningen där. 20 sekunder har gått där. Och så håller vi. 25 sekunder har gått där. Och så väcker vi inte för mycket bakåt. 30 sekunder har vi där. Där ser det bra ut. 30 sekunder har vi där. 35 sekunder har vi där. Jajamän, var är publiken? 40 sekunder har vi där. Inte väga bakåt för mycket. 45 har vi. Där. 49,4. 49,4. Steve Gavrila. Och du lyfter när du vill. Jag drar igång klockan när den släpper backen. Där går klockan och Gabriel står. Kom igen nu, en minut, lätt. 5 sekunder har vi där. Och så är vi uppe på 10 sekunder har vi där. Det är bra. Det är bra, Steven, fortsätt. 15 sekunder har vi där. Bra. Du kan med, Steven. 20, 19,9 blir det. 19,9. Niklas, göra mer. Du har startat klockan när du lyfter. Och så går klockan. Och Dahlberg har blocket i luften. Så där ska det se ut. Blocket hänger rakt ner, det mot benen, men det lastas inte av. Så det är ingen fara. 10 sekunder har vi där. 10 sekunder har vi. Och han håller för allt vad han kan. Vi har 15 har gått. Vi är uppe emot 20 sekunder har vi där. Och så håller vi. 20 sekunder har vi där. 25 har vi där. Och Gavrila stod i 19,9 och det är det som är det första måttet då och försöka gå förbi. Lundén börjar nära vi. Den är bakom på. Och så är den i luften och så håller vi. Ossian Lundén håller vikten i luften. Håll i, glöm inte att andas, Ossian. Där har vi det. Och klockan tickar och går och det är 10 sekunder där. Och så håller vi. Håller vi. 17 har vi där och vi är uppe på 20 sekunder där. Håll i, Ossian! Ossian Lundén! Har du åkt långt för att vara med så rätta upp så vi inte står och lastar på benen där. 26,3! 26,3 har vi! Och du lyfter när du vill. Där är den i luften och klockan går och Altersson håller. 5 sekunder har vi där! Ni som inte har glassar kan applådera och ni andra kan vifta med glassen lite. 10 sekunder har vi där! Och det här är händer som är vana med att jobba. 15 sekunder har vi där. Och så är vi uppe på 20 sekunder där. Och så fortsätter vi att hålla i. Håller vi! 27 har vi där. Vi är uppe på 30 sekunder där! 30 sekunder har vi där! Och så kommer vi till 40 sekunder där. 44 blankt, 44 blankt. 49 sekunder är ledningen för Daniel Pettersson i grenen. Och så är det dags för Jocke Gustafsson att lyfta at will. Där är den i luften och så håller vi. Och så tickar klockan och går igen och vi har 10 sekunder där. 10 sekunder har vi där. Och den snurrar på Jocke Gustafsson.
jagar Svedberg i den här tävlingen. Vi har 20 sekunder där. Oj, vad Jocke. Helt obekymrad än så länge. 25, han har träffat den här förut på en tävling. 30 sekunder har vi där och den hänger spikrakt utan att vara avlastad på benen. Mycket snyggt här. 35 har vi. Där, Jocke Gustafsson, håller i. 40 sekunder har vi där. 40 sekunder har vi. Vi är uppe på 45. Och så håller vi. Jocke Gustafsson håller. Och vi är på 50. Och där, 50,9. 50,9. Tror inte det hjälper speciellt mycket. Mina damer och herrar, Peter Svedberg leder tävlingen inte dels. Du lyfter när du vill. Där är den i luften och Svedberg har stått 33 sekunder med den här på, för två år sedan. Det var den helt ny och ollablank som vi säger uppe i Östergötland. Nu är den lite mer tärd i ytan. 10 sekunder har gått där. 10 sekunder har gått. 15 sekunder där. 20 sekunder där. Då är frågan om man kan försvara sin tätplacering. 25 sekunder där. 25 sekunder där. Och vi har 30 sekunder där. Kom igen nu. Och vi är på 35 där. Och så rätar vi lite grann, inte för mycket mot benet. 40 sekunder där. 40 sekunder har vi där. 45 har vi där. 45 har vi där. 50 har vi där. Och så står